Jag är hemma. Jag är sjuk. Jag har ont i halsen. Jag har ringt till skolan. De vet att jag är sjuk. Ja, jag har en apelsin. Hej då. Fryser du? Jag är sjuk. Jag måste ha medicin. Då ska du till apoteket. Jag kan följa med dig om du vill. Ska inte du till Gudrun? Jo, men jag kan gå till henne sen. Är du förkyld? Förkyld? Jag tror det. Jag går inte bra. Jag har ont i halsen, ont i huvudet, ont i hela världen. Förlåt, hur kommer man till Videvägen? Du ska rakt fram, förbi Tallgatan och sen till vänster. Rakt fram, förbi Tallgatan och sen till vänster. Ja. Ja, tack ska du ha. Tack. Hur kommer vi till apoteket? Vi ska rakt fram över järnvägen och sen till höger. Rakt fram, över järnvägen och sen till höger. Ja. Över järnvägen och sen till höger. Ja. Det är posten. Där jobbar min mamma. Vet du det? Ja. Och du då? Hur går det till skolan? Det går väl inte så bra. Det är inget kul i skolan. Varför inte det? Därför. Vänta. Jag vill också bli förkydd, så slipper jag skolan. Vad har du för arbete? Jag menar, innan du kom till Sverige. Jag var elektriker. Det var mitt arbete. Lampor. Min pappa var busschaufför. Jag åkte hans buss. Hej! Vad mycket kläder har på dig. Fryser du? Jag är sjuk. Jag måste ha medicin. Då ska du till apoteket. Jag kan följa med dig om du vill. Ska inte du till Gudrun? Jo, men jag kan gå till henne sen. Är du förkyld? Förkyld? Jag tror det. Jag går inte bra. Jag har ont i halsen, ont i huvudet, ont i hela världen. Jag är sjuk. Jag mår inte bra. Jag har ont i halsen.
Hur kommer vi till apoteket? Vi ska rakt fram över järnvägen och sen till höger. Rakt fram över järnvägen och sen till höger. Ja. Hur kommer vi till apoteket? Rakt fram, över järnvägen och sen till höger. Receptfria läkemedel. Receptfria läkemedel? Jag sitter och väntar. Vi måste vänta. Hur känns det? Inte så bra. Mår du illa? Nej. Men jag är trött. Tycker du det är bra? Ja, jag tar det. Tack ska du ha. Nu är det vår tur. Hej. Hej. Kan jag hjälpa dig? Jag är förkyld. Ja, det är du verkligen. Du borde ligga hemma i sängen. Och jag har ont i huvudet. Jag vill ha medicin mot ont i huvudet. Huvudvärkstabletter? De här är bra. Eller vill du hellre ha vattenlösliga? Det är såna som man lägger i vatten och dricker. Det behövs inte. De här är bra. Vad står det här? 1-2 tabletter, högst 4 gånger dagligen. Dagligen, det betyder varje dag. Och högst 4 gånger dagligen betyder på morgonen, på förmiddagen, på eftermiddagen och på kvällen. Inte mer. Förstår du? Vill du ha näsdroppar också? Ifall det inte blir i alla fall. Såna. Vad kostar det? 15,50 var kostar de. Ja, tack. Varsågod. Men jag undrar, kan jag få ett glas vatten? Ja, det står där borta. Du kan ta det där och betala sedan i kassan. Tack så mycket. Tack. Nu ska du få vatten. Ta dem så är det. Hoppas det blir bra nu. Vi måste vänta. Hur känns det? Inte så bra. Mår du illa? Nej. Men jag är trött. Hur känns det? Inte så bra. Mår du illa? Nej, men jag är trött. Vad kostar det? 15,50 var kostar de. Ja, tack. Varsågod. Men jag undrar, kan jag få ett glas vatten? Ja, det står där borta.
Du kan ta det där och betala sedan i kassan. Tack så mycket. Kan jag få ett glas vatten? Ja, det står där borta. Du kan ta där. Betala sedan i kassan. Hej. Jag ringer inte på, för du sover nog. Öppna dörren, där hänger några apelsiner. Apelsiner är bra när man är förkyld. Ring om du behöver något mer. Vi hörs. Gudrun. Mona hälsar så mycket.